Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller? Smakprovning, smakprovning. Ja. Hartwall original långdrink, gin och blåbär, 5,5%. Vart hade du köpt den här då? Eckerö. Eckerölinjen, ja. Mm. För 10 kronor och 37 öre styck. Ja. Och ska man köpa den på Systembolaget så finns inte den här. För så roligt ska vi minsann inte ha den. Nej, nej, nej. Det går inte för sig. Nej. Då får man inte ta med blåbärssmak. Man får ta någon annan smak. Det finns andra smaker på Systembolaget. Men inte blåbär, för det blir alldeles för gott. Då skulle ju folk dricka jättemycket. Så kan vi inte ha det. Och då kostar den 24,90. När det är då en annan smak. Original lång drink. Blåbär 5,5%, är en fräsch och somrig drink som kombinerar finländarnas älskade skogsblåbär och traditionell gin. Original long drink blåbär 5,5% är gjord på äkta gin vars recept går tillbaka till 1952. Drinken serveras bäst iskall, och vi har ju faktiskt haft i lite is i glaset här också så att det blir extra kallt. Ja, som ni förstår var den ju tillverkad i Finland då. Så ja, men vi tar väl och gör unboxing nu då alltså. Mm. Får jag be om största möjliga tystnad. Så där fick vi lite ljuvlig musik. Ja. Det är spännande. Men oj oj oj, vad blå den är. Mm. Jag förstår inte, vad är det med blåbär liksom och Systembolaget? Det är ju lika med Sommersby cider. Ja. Den med blåbär, det finns inte på Systembolaget. Vi får inte ha så roligt. Nej, det är för gott helt enkelt. Mm. Ja, så där då. Som sagt, väldigt, väldigt blå. Kan inte missa att det här är blåbär i alla fall. Men jag tyckte inte det luktar så mycket ändå. Lite. Ja, lite luktar, men det luktar inte sådär jättemycket blåbär. Men vi säger väl skål då. Ja, skål. Ja, alltså visst, det smakar ju blåbär, men det är ingen sån där extrem blåbärsmak. Nej. En ganska mild blåbärsmak skulle jag vilja säga. Mm. Lättdrucken. Ja. Smakar som svag blåbärssaft lite. Ja, lite åt det håller jag. Jag hade ju förväntat mig att det skulle smaka mer blåbär. Mm. Men ja, om vi ska sätta ett betyg, 1-10. Jag skulle nog sätta 5 kanske. Ja, jag får nog sätta 5 också. Hade den smakat mer blåbär, då hade den blivit en 7. Ja, ja, garanterat. Ja, men den smakar lite för lite blåbär tycker jag. Så, ja. Mm. Man skulle haft lite mer blåbär i. Ja, då hade det varit en riktig höjdare. Men det var väl egentligen allt då? Ja. Ja. Kul att ni tittade. Ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka och trevlig helg! Skål!